Nu är Globalist-TV ute och delar ut flygblad här i villaidyllen i Eskilstuna. Och vi kämpar på. Vi har snart slut här, så att vi har jobbat på nu ett par timmar. Så att här ute och kämpar i skuggan här. Man älskar sol och bad och skugga och allt det där. Det gör även jag. Rösta på Alternativ för Sverige efter september.